Nordkorea har tidigare hotat USA med att använda sina kärnvapen och nu ger sig diktatorn Kim Jong-Un på Australien. Detta efter ett uttalande från Australiens utrikesminister. Julie Bishop. Det var i samband med en tv-intervju i kanalen ABC i tisdags som hon sa att Nordkoreas kärnvapenprogram utgör ett allvarligt hot mot Australien om inte det internationella samfundet sätter stopp för det. Nordkorea svarade genast på Bishops kritik. En talesperson för landets utrikesdepartement sa att Julie Bishop borde tänka på konsekvenserna efter en sån vårdslös utskällning. Talespersonen säger vidare att det kan bli tal om en kärnvapenattack mot Australien. Samtidigt som den heta ordväxlingen mellan Nordkorea och Australien nu pågår så är USAs vicepresident Mike Pence på besök i landet. Konflikten mellan USA och Nordkorea har även den snabbt trappats upp. Nordkorea tänker fortsätta sina kärnvapentester som ses som rena provokationer och USA har hotat med ett överväldigande och effektivt svar om Nordkorea gör verklighet av sitt hot om ett fullskaligt krig.